Ja, det är inte länge kvar här till finalen mot Kanada. Vad är känslan bara rent generellt just nu? Nej, men det är riktigt skönt att vara i final, som du säger. Och det är bara njuta nu, det sista som är kvar liksom. Vad tror du om matchen då? Vad tror du att det kommer att bli för spelbild där ute? Jag tror det kommer bli väldigt jämnt som förra matchen. Vi spelar väldigt bra då, så det är bara att spela på samma sätt så tror jag vi kan vinna. Vad snarare ni till varandra här inne nu då efter träningen på morgonen och värmningen och genomgången och sådär? Hur går snacket? Nej, men det är väl att vi ska bara liksom ta det lugnt och inte stressa upp oss utan liksom bara fokusera på det vi ska göra och vinna matchen. Tror du att de kommer fortsätta vara fysiska mot er då? De gick ut ändå ganska hårt i första matchen och smällde på lite igen. Ja, men det är väl deras sätt liksom att bryta ner oss lite, så det kommer de säkert göra. Så det är bara att stå emot det liksom och ja. Hur var det att spela inför lite mer publik då i alla fall? I den matchen mot Kanada var det ju mer folk än vad ni har haft tidigare på matcherna. Hur var det då? Jo, men det är väldigt mäktigt med den atmosfären liksom att det är liksom väldigt bra stämning där inne. Det är mycket publik som du säger, så det är kul bara. Och hur känns det att spela om en titel, ett guld? Ja, det är inte ofta man får vara med om liksom sådana häftiga finaler, så nu är det bara njuta liksom och köra.